Om du bara kunde förstå allt det som jag känner. Snälla babe, var tvungen att gå, besluten att hitta mig själv. Jag vet det finns en väg tillbaks till mannen som jag en gång var. Men det som var du och jag finns inte kvar. Det pinar i bröstet varje gång du ser på mig. Det brister i rösten varje gång du säger mitt namn. Hjärtat vill slå, baby förlåt. Det brinner i bröstet varje dag. Snälla be mig inte stanna kvar. Vi var inte klar för varandra, tog varann för givet. Glömde bort din nöd och lust. De säger tiden läker alla så. Livet lämnar alltid spår. Fördelar som vi alltid har finns alltid kvar. Varsågod, Nicky. Joakim. Nicky. Skånskan är tillbaka. Så härligt att höra. Det berör på ett helt annat sätt när du sjunger på skånska, måste jag faktiskt säga. Tack. Om det inte har framgått tidigare. Jag har fattat. Jag tycker att det här, det blir ett framträdande som berör. Men jag hade önskat att du liksom hade maxat ännu mer känslor. Jag vet inte om det är en känslig situation det du berättar om i inslaget, om det är nytt och fräscht. Att det kanske blir tufft att verkligen blotta sig fullt ut. Kan inte börja bua mitt i ett resonemang? Det var ingen kritik. Vad heter det? Jo, men det här är ju en favoritlåt med Danny. Som många känner till så har jag haft förmånen att ta fram honom här i Idol. Just det. Ja. Men det som slog mig här nu när du sjöng, det var när du kom till partiet som glömde in nöd och lust. Då var det någonting som hände med dig som var som en urkraft i både själ och hjärta och i röst. Det vill jag ha mer av. Det vill jag ha mer av. Det ska du få. Tack så mycket. Det ska du få. Ja. Och då kan jag säga att det magiska då, det hände där precis när du sa det i partiet där, då rös jag till i skinkorna som du gillar. Ja, får jag vibrera. Ja. Ja. Men faktiskt en sak, när du sjunger så sitter jag som en obotlig romantiker och hoppas att ni hittar tillbaka till varandra. Det gör jag faktiskt. Men det var lite märkligt. Jag var lite chocktillstånd att höra dig sjunga den här på skånska. Och så har man Dannys låt så nära in på en. Men jag säger och håller med min kollega i juryn här. Ja, det är helt underbart. Ja. Jag vill bli skåning. Ja. Vi ska lära dig efterhand.